En kondom är hållbar i ungefär 5 år. Och man ska ha den på ett mörkt och svagt ställe. Om man lägger den i solen eller klickar in på toppen till exempel, som är en plånbok under lång tid, då är kortare rätt. Och då kommer den inte funka och flytta.